Jaha, Oskar Svensson, 52 tror jag, en och en halv minut efter. Det var jobbigt idag, eller? Ja, jo, det var riktigt jobbigt idag. Det, nej, jag tror jag har känt av de loppen som har varit nu. Och det, ja, det börjar ta lite på krafterna. Man såg ganska tidigt där att du tappade mycket tid redan från start. Var det så det kändes också att det här blir jobbigt direkt? Ja, jo, men det kändes ganska fort att det, ja, skulle bli en jobbig dag. Och vad tänker man då? Är det bara att plåga sig igenom, eller? Ja, men precis. Det är inte så mycket att välja på. Hade du på känna att det här var på gång, eller att... Ja, jag kände väl lite igår att det började bli lite sliten. Så, men förhoppningsvis ska det väl lossna lite till imorgon. Det jobbiga är att du får inte vila heller. Nu är det två lopp till, två dagar i rad. Ja, precis. Så, nej, men vi får hoppas att det händer något bra till imorgon. Men du kör väl klart, va? Ja, det är väl lika bra. Ja, det tycker jag. Ja, bra.